Jag heter Freja. Jag är 21 år gammal. Utifrån ser mitt liv vackert ut. Vissa människor tror att jag har tur. De ser mina bilder, mina klänningar och de starka ljusen omkring mig. Men de känner inte till sanningen. Jag lever 2 olika liv. På dagen är jag universitetsstudent. Jag studerar till sjuksköterska eftersom jag vill hjälpa sjuka människor. En dag vill jag arbeta på ett sjukhus. Jag vill vara till nytta. Jag vill göra någonting meningsfullt med mitt liv. Mina kurser är svåra. Jag måste läsa många böcker. Jag har prov, uppgifter och långa dagar. Men jag hatar det inte. Jag älskar att lära mig eftersom sjuksköterskeyrket är den framtid jag verkligen vill ha. Men när mina lektioner är slut börjar mitt andra liv. På natten arbetar jag som modell. Nästan ingen på universitetet vet det här om mig. Jag håller det hemligt eftersom jag inte vill att människor ska döma mig. Jag vill inte att mina klasskamrater ska se på mig på ett annat sätt. Jag jobbar som modell eftersom jag behöver pengar. Min familj kan inte hjälpa mig så mycket. Jag måste betala för min lilla lägenhet, min mat, mina resor och mina universitetsavgifter. Livet är dyrt och varje månad känns som en kamp. Modelljobb betalar bättre än många andra studentjobb, men det är inte lätt. I den världen måste man alltid se perfekt ut. Man måste le när man är trött. Man måste stå under varma lampor i flera timmar. Man måste lyssna på människor som pratar om ens ansikte, kropp, kläder och värde som om man inte vore en riktig människa. Jag studerar hela dagen, jag arbetar på natten, jag sover väldigt lite. De flesta morgnar vaknar jag och är redan trött. En kväll skulle jag arbeta på en stor fest för ett känt modemärke. Platsen var lyxig och full av viktiga människor. Det fanns starka ljus, hög musik, fotografer, rika gäster och vackra modeller överallt. Jag hade på mig en vacker klänning, men den var inte min. Min makeup var perfekt. Mitt hår såg perfekt ut. När människor tittade på mig såg de en självsäker ung modell. De såg inte den trötta studenten bakom allt. De såg inte flickan som oroade sig för hyran. De såg inte flickan som behövde pengar till sina sjuksköterskeböcker. Jag låg framför kamerorna, men inuti kände jag mig ensam. Alla omkring mig pratade om semestrar, bilar, fester och dyra kläder. Jag stod tyst och lyssnade. Deras värld kändes så långt borta från min. För dem var festen rolig. För mig var det arbete. Sedan såg jag honom. Han hette William. Han var 57 år gammal och mycket mäktig inom modebranschen.
Alla kände till hans namn. Han kunde hjälpa en modell att bli berömd. Han kunde också förstöra en karriär med ett enda telefonsamtal. Han hade grått hår och bar en mörk, dyr kostym. Han skrattade inte som de andra. Han stod lugnt med ett glas i handen medan människor försökte prata med honom. Många modeller stod nära honom. De log, de skrattade. De försökte få hans uppmärksamhet, men William tittade inte på dem. Han tittade på mig. Från andra sidan rummet höll han blicken på mitt ansikte. Han tittade på mig länge. Hans blick gjorde mig obekväm. Den kändes inte varm eller vänlig. Det kändes som om han studerade mig. Efter några minuter gick han mot mig. Långsamt, självsäkert. De andra modellerna såg honom gå förbi dem. Några såg förvånade ut. Några såg avundsjuka ut. William stannade framför mig. Han stod för nära. Du är Freja, sa han. Det var ingen fråga. Jag nickade eftersom det kändes som om min röst hade fastnat. Han såg mig rakt i ögonen. Jag ska tala klarspråk, sa han. Du har 2 val. Hela min kropp blev stel. Om du går med på att dejta mig kan jag förändra ditt liv. Du kommer att få en bättre lägenhet, en bil, kläder, pengar och fler modelljobb. Sedan blev hans röst kallare. Men om du säger nej ska jag se till att ingen agentur i den här staden anställer dig igen. Jag kunde inte andas. Han erbjöd inte kärlek. Han erbjöd en affär. Nej, något värre än en affär. Det var ett hot. Jag såg mig omkring i rummet. De andra modellerna tittade fortfarande på oss. Men de såg inte oroliga ut för min skull. De såg avundsjuka ut. För dem var Williams uppmärksamhet ett pris, men för mig kändes det som en fälla. Jag ville gå därifrån. Jag ville säga nej. Men jag var rädd. Den kvällen gick jag tillbaka till min lilla lägenhet. Rummet var kallt. Mitt element fungerade knappt. Min gamla säng knarrade när jag satte mig på den. Väggarna var tomma. Mitt skrivbord var fullt av sjuksköterskeböcker, räkningar och obetalda krav. Jag satt där i flera timmar. Williams ord fortsatte att spelas upp i mitt huvud. Om jag sa nej kunde jag förlora mina modelljobb. Utan modelljobben kunde jag inte betala hyran. Utan pengar till hyran kunde jag förlora min lägenhet. Kanske skulle jag till och med behöva lämna universitetet. Om jag sa ja kunde mitt liv bli lättare, men jag skulle vara nära en man som skrämde mig. Jag sov inte den natten. På morgonen tog jag upp min telefon med skakande händer. Jag ringde honom. När han svarade var hans röst lugn.
Jag gör det, sa jag tyst. Jag går med på att dejta dig. Han lät inte förvånad. Bra, sa han. En bil kommer om en timme. Exakt en timme senare stannade en svart bil utanför min byggnad. En chaufför öppnade dörren åt mig. Jag hade aldrig suttit i en sådan bil förut. Den var ren och tyst och luktade dyrt läder. Bilen tog mig till en lyxig butik. William väntade på mig där inne. Han tittade på mina gamla kläder och sa: Du behöver något bättre. Han valde en röd klänning åt mig. När jag tog på mig den och tittade i spegeln kände jag nästan inte igen mig själv. Jag såg självsäker ut. Jag såg elegant ut. Jag såg ut som någon från ett helt annat liv. Senare tog han mig till en fin restaurang. Alla tittade på oss när vi gick in. De tittade på William eftersom han var mäktig. De tittade på mig eftersom jag var med honom. För första gången på länge kände jag mig inte osynlig. Jag kände mig vacker. Jag kände mig viktig. William beställde dyr mat och pratade vänligt med mig. Han frågade om mitt universitet, min dröm om att bli sjuksköterska och min familj. Sakta började jag slappna av. Jag ville tro att han inte var så farlig som jag först hade trott. Jag ville tro att han hjälpte mig. Jag ville tro att han kunde skydda mig. De följande veckorna kändes som en dröm. William tog ofta med mig ut. Ibland träffades vi 2 eller 3 gånger i veckan. Vi åt middag på dyra restauranger där maten på tallrikarna såg nästan för vacker ut för att röra. Han tog med mig till gamla teatrar med gyllene lampor och mjuka röda stolar. Han köpte klänningar åt mig som jag aldrig skulle ha haft råd med själv. Innan William kom in i mitt liv kändes allt grått och tungt. Jag studerade hela dagen. Jag arbetade på natten. Jag oroade mig för hyran, maten och mina universitetsböcker. Men med William såg allt ljusare ut. Bilar väntade på mig. Dörrar öppnades för mig. Människor tittade på mig som om jag var viktig. William kunde vara charmig när han ville. Han öppnade bildörren åt mig. Han drog ut stolen åt mig på restaurangen. Han pratade mjukt när vi var bland andra människor. Dessa små saker fick mig att känna mig speciell. En kväll satt vi på en lugn restaurang. Ljuset var varmt och mjuk musik spelades i bakgrunden. William ställde en liten blå ask framför mig. Till dig, Freja, sa han. I asken låg ett tunt armband av guld. Det var enkelt men väldigt vackert. Jag hade aldrig ägt riktigt guld förut. William tog min handled och satte själv armbandet på mig. Jag log eftersom jag kände mig glad, men samtidigt kändes något inom mig oroligt.
Armbandet var vackert, men det kändes inte helt gratis. William var bra på att lösa mina problem. En kväll berättade jag för honom att min gamla dator var långsam och ibland slutade fungera när jag gjorde mina uppgifter till sjuksköterskeutbildningen. Nästa dag kom en helt ny bärbar dator till min lägenhet. Jag hade inte bett om den. Han skickade den bara. Jag var förstås tacksam. Mina studier blev lättare. Jag behövde inte längre oroa mig lika mycket för mat eller hyra. Men sakta började jag känna att varje gåva hade ett tyst pris. När vi gick tillsammans höll William min hand. När vi satt nära varandra lade han armen runt mina axlar. Hans beröring var försiktig, men den kändes också tung. Han lyssnade när jag pratade om sjuksköterskeutbildningen. Han frågade om mina lektioner, mina prov och min dröm om att arbeta på ett sjukhus. Men ibland märkte jag hur han tittade på mig. Hans blick stannade på mig för länge. Han tittade på mitt ansikte när jag pratade. Han tittade på mina händer när jag rörde dem. Det gjorde mig nervös. Jag ville tro att han verkligen brydde sig om mig. Jag sa till mig själv att han bara var allvarlig eftersom han tyckte om mig. Men ibland när han tittade på mig med sina mörka, tysta ögon kände jag mig inte som en person. Jag kände mig som något han hade valt, något han ville behålla. Efter varje dejt följde han mig alltid till min dörr. Han kysste mig försiktigt på kinden och sa god natt. Men jag visste att de små kyssarna inte skulle förbli små för alltid. William hade tålamod, men han väntade. En regnig kväll satt vi tillsammans i hans dyra svarta bil. Regnet föll mjukt mot rutorna. Stadens ljus rörde sig över glaset i mjuka färger. Inne i bilen var det varmt och tyst. Jag tittade ner på mina händer. Mitt hjärta var förvirrat. En del av mig kände sig trygg. En annan del av mig var rädd. William stannade bilen på en lugn gata. Sedan vände han sig mot mig. Under en lång stund sa han ingenting. Tystnaden kändes tung. Han flyttade sig närmare och rörde försiktigt vid mitt ansikte. Mitt hjärta började slå snabbt. Jag visste inte vad jag skulle göra. Sedan kysste han mig. För ett ögonblick blundade jag. Jag glömde mitt kalla rum. Jag glömde mina räkningar. Jag glömde hur svårt mitt liv var. Men sedan kom jag ihåg någonting viktigt. Det var något jag behövde berätta för honom. Jag drog mig långsamt tillbaka. William, viskade jag måste berätta något för dig. Han tittade noga på mig. Vad är det, Freja? Jag tittade ner på min klänning. Min röst blev svag.
Jag har inte så mycket erfarenhet av relationer, sa jag. Allt det här är nytt för mig. Det blev tyst i bilen. Jag var rädd att han skulle bli arg. Jag var rädd att han skulle skratta eller säga att jag var för ung och dum. Men han skrattade inte. Istället log han. Inte ett litet leende. Ett nöjt leende. Freja, sa han mjukt, det gör dig speciell. Han rörde vid mitt ansikte igen. Du behöver inte vara rädd. Jag ska ta hand om dig. Hans ord fick mig att känna mig varm, men också förvirrad. En del av mig ville tro på honom. En del av mig ville känna mig skyddad. I den mörka bilen, medan regnet föll utanför, litade jag på honom. Jag trodde på hans löfte. Jag trodde att han brydde sig om mig. William tog mig till det dyraste hotellet i staden. Byggnaden var hög och ljus, gjord av glas som speglade stadens ljus. När bilen stannade öppnade en man i ren uniform dörren åt oss. Jag steg långsamt ur och kände det som om jag hade kommit in i en annan värld. Där inne var allt tyst och lyxigt. Golvet glänste under de mjuka lamporna. Människor pratade med låga röster. Till och med luften luktade dyrt. Vi åkte upp i en privat hiss. Den gick snabbt men mjukt. När dörrarna öppnades gick vi direkt in i en stor svit. Det var inte bara ett hotellrum. Det var större än hela min lägenhet. Fönstren gick från golv till tak. Nedanför oss såg stadens ljus ut som små stjärnor. Jag stod nära glaset och tittade ner, full av förundran. Rummet var fullt av vita blommor. Vita rosor stod på bordet. Höga liljor stod nära fönstret. De doftade sött och milt. Det fanns också champagne i en silverhink med is. William öppnade flaskan och hällde upp 2 glas. Han gav ett till mig och log. Den kvällen såg han annorlunda ut. Hans ögon var inte kalla, de var varma. Han sa att jag var vacker i min röda klänning. Han pratade inte om modelljobb eller människor i modebranschen. Istället frågade han om min sjuksköterskeutbildning. Han frågade om min dröm att en dag arbeta på ett sjukhus. Och han lyssnade. För första gången kände jag att han såg den riktiga mig. Inte bara modellen, inte bara flickan i klänningen, utan Freja, den trötta studenten. Flickan som ville ha en bättre framtid. Flickan som ville hjälpa sjuka människor. Jag glömde hur han hade hotat mig på festen. Jag glömde pengarna. Jag glömde rädslan jag hade känt tidigare. I det vackra rummet såg jag bara en man som pratade vänligt och fick mig att känna mig viktig. Mitt hjärta slog snabbt,
Men jag kände mig inte rädd. Jag var nervös eftersom allt var nytt för mig, men William hade tålamod. Han pratade mjukt. Han fick mig att känna mig önskad. Han fick mig att känna mig utvald. Jag ville tro på honom. Jag ville tro att det här var kärlek. Senare blev rummet tyst. Jag låg i den stora sängen med rena vita lakan. Stadens ljus lyste fortfarande utanför fönstret. Blommorna fyllde rummet med en söt doft. Jag vilade mitt huvud nära William och lyssnade på hans hjärtslag. De lät starka och lugna. För en liten stund kändes alla mina problem långt borta. Min kalla lägenhet kändes långt borta. Mina räkningar kändes långt borta. Mitt tomma bankkonto kändes långt borta. Jag tänkte inte längre som en fattig student. Jag kände mig älskad. Jag somnade och kände mig trygg. Jag trodde att den natten var början på mitt nya liv. Men morgonen visade mig sanningen. När jag vaknade var jag ensam i den stora sängen. Solljuset fyllde rummet. Allt såg gyllene och mjukt ut. För ett ögonblick låg jag eftersom jag mindes kvällen innan. Sedan vände jag mig mot Williams sida av sängen. Den var tom. Lakanen var kalla. Jag satte mig långsamt upp och såg mig omkring. William stod vid fönstret. Han hade redan på sig sin mörka kostym. Han tittade inte på utsikten över staden. Han tittade på sin telefon och skrev snabbt. Han såg upptagen ut, allvarlig, avlägsen. William, sa jag tyst. Han vände på huvudet och tittade på mig. Mitt hjärta blev kallt. Hans ögon var annorlunda nu. Kvällen innan hade de sett varma och vänliga ut. Nu såg de tomma ut, hårda, kalla. Han tittade på mig som om jag var en främling, som om jag var någon han inte längre behövde. Du borde klä på dig, sa han. Det fanns ingen känsla i hans röst. Chauffören väntar där nere. Jag stirrade på honom. Jag förstod inte. Sedan gick han fram till det lilla bordet bredvid sängen. Han tog fram en tjock bunt pengar ur fickan och lade den på bordet. Ljudet var svagt, men det gjorde ont som ett slag i ansiktet. Jag tittade på pengarna. Sedan tittade jag på honom. Och plötsligt förstod jag. Blommorna var inte kärlek. Champagnen var inte kärlek. De vänliga orden var inte kärlek. För William hade allt varit en del av en affär. Han ville ha något från mig. Nu trodde han att affären var avslutad. Pengarna på bordet var hans sätt att säga adjö. En känsla av skam spred sig över mitt ansikte. Jag ville gråta,
Men inga tårar kom. Jag kände mig helt frusen. William såg inte ledsen ut. Han förklarade ingenting. Han vände sig bara tillbaka mot sin telefon. Jag steg upp ur sängen och tog på mig kläderna med skakande händer. Jag rörde inte pengarna. Jag ville inte ha dem. Det vackra rummet kändes nu kallt och fult. Det kändes inte längre som en dröm. Det kändes som ett fängelse fyllt med blommor. Jag gick mot dörren utan att säga något. Sedan gick jag därifrån. I 3 dagar stannade jag inne i min lilla lägenhet. Jag gick inte till lektionerna. Jag svarade inte i telefonen. Jag åt nästan ingenting. Jag grät tills hela min kropp kändes tom. Den röda klänningen som William hade köpt åt mig låg kvar på en stol i hörnet. Armbandet låg på mitt bord. De såg vackra ut, men de fick mig att må illa. Jag såg hela tiden hans kalla ögon framför mig. Jag såg hela tiden pengarna på bordet. Jag kände mig dum. Jag kände mig utnyttjad. Men på den 4:e dagen förändrades något. Jag var trött på att gråta. Jag ställde mig framför spegeln i badrummet. Mina ögon var röda. Mitt ansikte såg svagt och trött ut. Men när jag tittade närmare såg jag något annat. Jag såg ilska. Inte högljudd ilska, en tyst eld. William ville att jag skulle skämmas. Han ville att jag skulle försvinna. Han ville att jag skulle vara tyst. Men jag var inte ett objekt. Jag var inte en sak som han kunde köpa. Jag var inte bara en modell. Jag var Freja. Jag var student. Jag var en människa med en framtid. Jag öppnade min gamla dator och började skriva. Mina händer skakade, men jag slutade inte. Jag skrev om modefesten. Jag skrev om valet som William gav mig. Jag skrev om gåvorna, dejterna, pressen och rädslan. Sedan skrev jag om hotellet. Jag skrev om den kalla morgonen. Jag skrev om pengarna som han lämnade på bordet. Jag skrev inte hans fullständiga namn, men människorna i modebranschen visste exakt vem jag menade. Min berättelse spreds snabbt. Först var jag rädd. Sedan började andra kvinnor också berätta sina historier. Modeller, assistenter och unga arbetare. Många av dem hade varit tysta i flera år eftersom de var rädda för att förlora sina jobb. Men nu var de inte tysta längre. Snart skrev tidningarna om William. Människor slutade skydda honom. Han förlorade sitt mäktiga jobb. Han ringde mig många gånger. Jag svarade aldrig. Jag hade ingenting att säga till honom. Mitt liv förändrades efter det. Modelljobben försvann. Vissa människor kallade mig modig. Andra kallade mig besvärlig.
Men jag kände mig inte förstörd. Jag kände mig fri. Jag använde pengarna från hotellrummet för att betala mina universitetskurser. Jag hatade de pengarna, men jag valde att göra något bra av dem. Nu studerar jag till sjuksköterska på heltid. Mitt rum är fortfarande litet. Mitt liv är fortfarande enkelt. Men det är mitt. Jag går till mina lektioner med huvudet högt. Och jag behöver inga dyra klänningar. Jag behöver ingen rik man. Jag har mina böcker. Jag har min röst. Jag har min framtid. Och den här gången tillhör mitt nya liv verkligen mig. Tack för att du tittade på hela berättelsen. Om du stannade ända till slutet uppskattar jag det verkligen. Nu har jag en liten övning till dig. Dagens svenska ord är mod, courage. Skriv en enkel svensk mening i kommentarerna med ordet mod. Till exempel, mod är viktigt. Eller, Freja visar mod. Berätta också för mig, tror du att sanningen kan hjälpa andra människor att bli modiga? Ja eller nej? Om den här berättelsen hjälpte dig att träna på att lyssna på svenska, prenumerera gärna på Swedish Tales för fler enkla svenska berättelser. Fortsätt lyssna, fortsätt öva, så ses vi i nästa berättelse. Hej då!